1998 arrenderade jag 2 hektar av min far. Jag valde att odla ekologiska sockerbetor och jag finansierade min körkort med intäkterna från betorna. 20 år senare sitter jag här som projektledare på Nordic Beet Research i Borgeby och ansvarar för lagringsfrågor. Jag heter Joakim Ekelöf och ska berätta för er om innovationen ventilerad stuklagring. Men som med andra innovationer så börjar det hela med ett problem. Och i det här fallet 2 problem. Det första problemet är att med dagens täckningsteknik så är lagringen begränsad till januari månad. Det faktum att vi har ett väldigt varierande vinterklimat gör att lagringen av rotfrukter i fält är ett mycket svårt och riskfyllt projekt för lantbrukaren. År 2012 så avreglerades stärkelsemarknaden och Lyckebystärkelsen utsattes för en hårdare konkurrens gentemot övriga Europa. 2017 avreglerar vi sockret och vi förväntar oss en betydligt tuffare konkurrens på exportmarknaden. Både lantbrukaren och fabriken har alltså en del hot men också en del möjligheter i och med avregleringen och det varierande klimatet. Svårigheterna i att lagra rotfrukter i fält ligger i att när det är varmt ute så ackumuleras antalet daggrader i stukan. I det fallet så har man ju alltid möjlighet att skydda stukan med en fiberduk, en så kallad topptäcksduk som håller regn ute. Men man ska ha med sig att en stuka tål att ligga ungefär 300 daggrader. Det motsvarar alltså 30 dagar med en medeltemperatur på 10 grader ungefär. Sen börjar det hända grejer i stukan. Vid kallt väder så kan man alltid skydda stukan emot frost genom att lägga halm och plast på stukan eller rent av en topptäcksduk med en plast på. Problemet är då att man stänger in fukten och under respirationen så bildas ju koldioxid, värme och vatten som gör att stukan blir väldigt fuktig och väldigt varm invändigt. Så när vädret då växlar mellan kallt och varmt väder så är man nöjd till att ta av och på de olika lagren, vilket gör lagringen till ett väldigt mödosamt men också ett riskfyllt projekt. Det problem som innovationen ska lösa är både de facto när det är varmt ute och de många antalet daggrader. Det ska alltså lösas med en aktiv ventilering där då ett ventilationsrör dras in i stukan på det viset här. För att på så vis utnyttja den kalla luften som finns på natten för att tränga ut fukten och värmen i stukan. Under kallare scenarier, när det är minusgrader ute, så kan man fortfarande täcka stukan med halm och plast. Men i det här fallet en perforerad plast som möjliggör att man kan trycka ut den värme och fukt som bildas i stukan så man får ut den. Och det kan alltså se ut på det här viset. Internationella lagringsförsök visar att man kan nå ungefär hälften av lagringsförlusterna om man använder sig av ventilation. Bara för sockerbetornas del så motsvarar det ungefär 12 miljoner kronor per år i besparing. Men man kan också tänka sig att man förlänger kampanjen med 2 månader tack vare ventileringen och på grund av att du kan utnyttja den kalla nattluften. Och då skulle man kunna beräkna att lagringsförlusterna är ungefär de samma som de är idag. Men då producerar vi istället socker till ett betydligt billigare pris än våra konkurrenter. Vi har ju trots allt ett helt unikt klimat här uppe i Sverige jämfört med övriga Europa med de kalla vintrarna. Längre ner i Europa så är det allt för varmt för att det här systemet ska kunna fungera. För slutanvändarens del, det vill säga lantbrukaren, så innebär det här ju en betydlig förenkling mot de tidigare systemen. Här kan man göra allting klart från början och man behöver heller inte passa det. Systemet kommer att sköta sig självt och du kommer att kunna följa temperaturen i din stuka online på nätet. NBR och Nordic Sugar har själv inget vinstsyfte med den här innovationen utan ser mervärdet i de längre kampanjerna som den huvudsakliga drivkraften.
Och när väl produkten ska ut på marknaden så har både Nordic Sugar och Lyckeby Stärkelsen en unik möjlighet eftersom vi har kontrakt med slutanvändaren. Vi kan alltså styra användningen av den här produkten i kontrakten, liksom man gör idag med till exempel topptäcksduken som man täcker med. Där behöver man då täcka stuken före den 15 november behöver man täcka stuken före den 15 december för att få det extra tilläggsbetalningen. När väl produkten ska ut När väl produkten ska lanseras så har både Nordic Sugar och Lyckeby Stärkelsen en unik möjlighet. Man har kontakt med alla lantbrukare och man skriver kontrakt med dem. Man har alltså en möjlighet att redan i kontraktet säkerställa att produkten används. Liksom man idag gör med till exempel Toptex, där man får en extra ersättning om man täcker Toptex-stukan efter den 1 december. Jag hoppas att den här introduktionsvideon har gett er en tydligare bild av projektet. Ni hittar såklart mer information i ansökan. Tack för att ni tittade!